Hej! Välkommen! Linda Norman heter jag. Jag jobbar på WeN Sports som mental tränare. Jag är utbildad både i kropp och knopp. Och jag hjälper bland annat människor till bättre andning. Och det är precis vad vi ska prata om här idag. Bättre andning. Vi ska prata om varför det här med andningen är så viktigt. Och hur vi andas. Medvetenheten om vår andning i vardagen. Hur kroppen vill att vi ska andas. Bättre andning, försämrad andning. Och så ska vi göra andningsträning. Mycket kan vi sluta med under en timme och ändå fungera bra. Vi behöver inte äta och dricka. Vi kan hoppa över och gå på toaletten. Eller hoppa över och sova under en timme och ändå fungera bra. Men vi kan inte sluta att andas under en timme. Inte ens under en halvtimme eller en kvart. Vår andning är förutsättningen för vårt liv och för att fortsätta hålla oss friska. Vi kan påverka vår mentala och fysiska hälsa positivt bara genom att bli mer medveten om hur vi andas i vardagen. Under träningen, eller när vi känner oss stressade, eller när vi känner oss arga, men också för att få mer energi. Vi ska göra en övning för att bli mer medveten om hur vi andas. Och du kan välja att sitta, ligga eller stå när vi gör den här övningen. Och känns det bekvämt för dig, så slut gärna dina ögon. Börja med att bara lägga märke till hur du andas just nu. Var någonstans skulle du säga att du känner din andning? Upplever du den högt upp i bröstkorgen? Eller upplever du den längre ner mot magen? Eller någonstans däremellan? Hur upplever du din andning? Känns den rymlig? Eller trång? Upplever du att andningen flyter och är rytmisk? Eller känns den hackig? Oregelbunden? Känns den behaglig? Hur låter din andning? Upplever du den som tyst, ganska ljudlös och diskret? Eller är den märkbart och tydligt ljudlig? Upplever du någon del i ditt andetag som längre? Eller känns inandning och utandning ungefär lika långa? Skulle du säga att det finns en paus mellan inandning och utandning? Bara konstatera hur du uppfattar din andning just nu. Ta ett djupt andetag och när du känner dig redo så kan du öppna dina ögon och komma tillbaka till mig.
Svårare än så där behöver det inte vara för att i vardagen stanna upp och lägga märke till sin egna andning. Så hur vill kroppen att vi ska andas? Ett bra andetag innebär att vi både andas in och ut genom näsan. Näsan har många funktioner för kroppens andning. Andetaget är avslappnat och låter inte så mycket. Bröstkorgen rör sig både till sidorna men också framåt och bakåt. Helt enkelt ett rymligt andetag där bröstkorgen tillåts att röra sig. Utandningen sker också avslappnat. Du kan pröva nu att stänga din mun och bara andas in och ut genom näsan. När du andas ut, känn att den nedre delen av bröstkorgen och magen rör sig inåt och sjunker ihop under utandningen. Ett bra andetag ligger på ungefär 6-12 andetag per minut. Bättre andning ger en lugnare hjärna, bättre sömn, starkare hjärta, mer energi, upplevelsen av mindre oro, mindre smärta och bättre astma. Och om vi ska prata om bättre andning, då blir vi nyfikna på vad är då försämrad andning? Många är inte medvetna om att man har en försämrad andning. Det är väldigt vanligt. När vi andas på ett sämre sätt så andas vi väldigt snabbt, högre upp i bröstkorgen, ytligt. Vi kanske håller andan till exempel när vi ska koncentrera oss eller när vi ska utföra en fysisk övning. Vi andas alldeles för stora andetag. Några kännetecken på ett sämre andetag, det är när vi harklar oss ofta. Vi suckar, stora suckar ofta. Vi kanske håller andan. Pratar väldigt snabbt. För det innebär oftast att vi andas också väldigt snabbt. Vi har munnen öppen när vi andas. Vi andas högt och högre upp när vi är stressad. Och när du sover så kanske du snarkar. Vi ska göra en längre andningsträning tillsammans. Men jag tänker guida dig igenom den. Jag skulle vilja att du sätter dig eller lägger dig så bekvämt du kan. Fritt från telefon och störningsmoment. Få gärna ha en filt över dig om det är möjligt. Eller se till så att du inte fryser. Behöver du pausa filmen nu för att få tag på någonting varmt så då gör du det. Bra. Då ska du få sluta dina ögon och vända fokuset inåt. Börja med att lägga märke till din andning. Ska du alldeles strax få träna ditt andetag och dirigera ditt andetag. Låt axlarna få falla ner djupt och låt ryggraden kota för kota få släppa taget och närma sig antingen stolsryggen eller fåtöljen eller mattan, madrassen. Då skulle jag vilja att du börjar räkna dina andetag. En inandning och en utandning är ett andetag. Så kan du börja
räkna nu. Och där kan du sluta och räkna dina andetag. Så gör du bara en liten mental notering om hur många andetag du kom upp i. Du kan fortsätta blunda och fortsätta ha uppmärksamheten kvar i din egna kropp och på ditt andetag. Nästa gång som du andas in, så andas du in ända vägen, hela vägen ner i magen. Låt magen få växa likt en ballong. Och så fyller du på med luft hela vägen upp över bröstkorgen, upp till nyckelbenet. Och där vänder andetaget och tar samma resa tillbaka. Bröstkorgen sjunker först. Och sen sjunker magen ihop. Andas in, magen höjer sig först, fyll på rikligt med luft och låt bröstkorgen få växa, både till höger och vänster sida, framåt i rummet och bakåt mot underlaget bakom ryggen. Låt det få finnas en behaglig och skön stretch i musklerna mellan varje revbenspar. När du fyller på så känner du hur bröstbenet höjer sig högt. Och när du andas ut så känner du hur bröstkorgen sjunker ihop. Magen sjunker ihop. Invänta kroppens egna andningsreflex när du andas ut. Låt det få skapas en paus mellan inandning och utandning. Kroppen kommer att säga till när du behöver andas in igen. Lägg fullständig närvaro i hur du andas. Det är ingen avslappning, utan det är en andningsträning där du dirigerar ditt andetag och medvetet försöker styra rörelsen. Andas in, fyll på med luft, magen reser sig först. Och sen kommer bröstkorgen hela vägen upp till nyckelbenet. Och där vänder andetaget. Bröstkorgen sjunker ihop. Och följt av magen. Det kommer en paus. Och du inväntar kroppens egna signal på när nästa andetag behöver tas. Var nyfiken på varje nytt andetag. Följ med i hela resan där luften strömmar in och luften lämnar din kropp. Avslappnat ansikte, fullständig närvaro i andetaget.
likt en våg som sveper in från höften, upp över magen, upp över bröstkorgen. Sen vänder vågen på samma väg ut tillbaka till helheten. Livgivande andetaget som fyller hela dig med syre, med liv. Fortsätt att träna så här några minuter till. Magen. Bröstkorg. Bröstkorg. Mage. Långa, djupa, rymliga och behagliga andetaget. Inkännande och närvarande. Fortsätt att träna så här någon minut till på egen hand. Där du dirigerar andetaget. Så kan du låta kroppen få välja hur den själv vill andas. Så släpp taget om andningsträningen. Återgå till kroppens egna valda andetag. Fortsätt gärna att ha slutna ögon. Och vara närvarande i andetaget. Så kommer jag be dig räkna dina andetag igen. Där en inandning och en utandning, ett andetag. Kan du börja där? Då kan du sluta och räkna dina andetag och bara konstatera hur många du kommer upp i. Då kan du jämföra med första gången som du räknade antal andetag, om det fanns någon skillnad mellan de två tillfällena.
Och då bara konstaterar du det. Så kan du ta ett djupt andetag. Rör lite på nacken. Väck försiktigt kroppen tillbaka. Så kan du öppna dina ögon. Komma tillbaka till mig i rummet. Så här uppmuntrar jag dig att träna ditt andetag. Att varje dag unna dig själv några minuter med långa, djupa, rymliga andetag. Där magen fylls på först och sen växer sig andetaget upp över bröstkorgen och tar samma väg tillbaka. Om du skulle unna dig några minuters träning varje dag, så lovar jag att det kommer ha en god effekt på dig. Lycka till!